såg han kanske inte så tydligt som vi. Vi såg ju en jättetydligt härifrån. Men han tog ett annat sätt. Ja, precis. Nu börjar jag bli hungrig. Det är lättare att sitta vid ringside och se det. Ja, alltid. Bra dum, igen. Passa. Det märks att du har tränat på handsignalerna. Du är mycket klarare och du är inte så spänd och du är inte så arg. Jättebra. Fortsätt den här uppdateringen så blir det riktigt bra. Kom här! Ja, det är ju uppdatering. 7, 0 och 1 kanske en röd. Yes. Vi är korrekt då. Korrekt då. Yes. Så att där borta. Du är borta. Jag och Samin, då är vi A. Som ni vet om det. Oh, var är det där borta? Jag uppdaterar oss till A. Jag har på i telefonen. Ja. Men det är inte säkert att jag har att de ska kolla er under hösten. Så att de inte är godkända. Är vi alla redo? Ja. Har du snackat med det? Ingen aning, jag tänkte se. Ja, jag gör det. Att Hassan fick reda på att han inte var en. Han är Ja, det är blå. Det här är inte jag. Ja, jag med.